Motionen handlar om hur överskottsinformation hanteras idag. Det är så att när åklagare ansöker om användning av hemliga tvångsmedel specificeras vilka eventuella brott som tvångsmedlet ska användas för. Under själva avlyssningen kan det sedan framkomma andra typer av brott som avlyssningen inte var avsedd för. Detta kallas överskottsinformation, och som systemet ser ut idag så skiljer det här sig åt beroende på vilket tvångsmedel som används. Enligt paragraf 12 i lagen om hemlig rumsavlyssning får överskottsinformation endast användas för att utreda brottet om brottet i sig är sånt straffvärde att antas ha ett fängelse om lägst 4 år eller straffvärdet antas överstiga 4 år. Detta innebär att information som framkommit vid hemlig rumsavlyssning, som till exempel våldtäkt mot barn, människohandel eller rån, inte får användas för inledande av förundersökning eller vidare utredning av brottet eftersom dessa brott inte uppfyller kriterierna som är satta i lagen. Gränsen för överskottsinformation skiljer sig som sagt beroende på använt tvångsmedel. Om man vid hemlig rumsavlyssning utreder ett brott för vilket åtgärden är befogad och det framkommer bevis för våldtäkt mot barn, människohandel eller rån, får man alltså inte använda de här bevisen för lagföring. Det får man däremot om det skulle vara ett hemlig teleavlyssning som används. För där är gränsen istället för 4 år så är gränsen 1 år för att man ska få använda den informationen. Motiveringen är att hemlig rumsavlyssning är mer integritetskränkande än de andra tvångsmedlen. Och jag menar att det inte är rimligt att brottsbekämpande myndigheter som redan fått del av bevismaterial om grov brottslighet är förbjudna att utreda de brotten som bevisligen har skett. Flertalet åklagare vittnar om frustration. De har redan tillhandahållit tillräckliga bevis för fällande dom, men enligt lagens mening är förbjudna att gå vidare och utreda det. En situation skulle kunna uppkomma att man övervakar ett gäng organiserade brottslingar med hemlig rumsavlyssning. Under övervakning framkommer inga bevis på det som rumsavlyssningen avsåg, men väl bevis på andra brott. Dessa brottslingar kommer då undan för att åklagaren förbjuder att gå vidare med ärendet. Svea hovrätt, Hovrätten för Västra Sverige, Åklagarmyndigheten, Ekobrottsmyndigheten och Kriminalvården motsatte sig denna reglering och menar att straffvärdet på brottet för att få tillåtelse att utreda behöver vara betydligt lägre. Nu verkar inte någon från vänstern vara kvar i rummet, men för att rätt ska vara rätt så var det faktiskt förra regeringen som motsatte sig den här regleringen. Dåvarande socialdemokratiska regeringen bestred detta argument från de olika remissinstanserna med att hemlig rumsavlyssning var ett ingående ingrepp i gärningsmannens privatliv och kränkande för den personliga integriteten. Detta är återigen exempel på där utgångspunkten är gärningsmannens perspektiv och inte brottsoffrets. Föreställ dig en situation där det våldtagna barnet, den som varit utsatt för människohandel eller den som blivit utsatt för ett rån, meddelas att det finns tillräckligt bevis för fällande dom, men vi får tyvärr inte använda de här bevisen med hänvisning till gärningsmannens personliga integritet. Vilken sida ställer man sig då på? Och vad värnar man i första hand? Brottsoffrets eller gärningsmannens integritet? Den förra socialdemokratiska regeringen motiverade alltså begränsningen med att vara ingrepp i gärningsmannens privatliv. Förutom att det argumentet är ett icke-argument enligt mig, som jag nyss påtalade, är framförallt en tanke som dyker upp. Hur kan man vara ens i närheten av att argumentera för gärningsmannens integritet när brottet väl är belagt? Alltså de har ett erkännande inspelat mer eller mindre. Det är en sak att prata om integritet innan brottet har uppdagats. Men i detta fall handlar det om att efter att brott har uppdagats, för det är överskottsinformation det handlar om. Det är information som redan erhållits om ett brott som är belagt. Det kan finnas tillräckliga bevis för fällande dom och ändå så pratar den förra regeringen om gärningsmannens integritet. Vad händer med brottsoffret, undrar jag. Frågan är givetvis om nuvarande regering vågar göra en annan bedömning i den här frågan. Av deras ställningstagande i denna reservation att döma, där vi står som ensamma, så vitt jag vet, så ser det tyvärr inte ut så. Det är alltså fortfarande så att regeringen vill ha det här systemet där de som begår våldtäkt mot barn kommer undan, om straffvärdet inte antas vara över 4 år. Åklagare har vittnat om det här problemet, hovrätter och åklagarmyndigheten vill inte ha det så här. Ändå så är det kvar 6 år in på nuvarande regering. Nu vet jag att det föreligger en utredning som de kommer hänvisa till, att man ska invänta den.
Men då undrar jag, om den här utredningen kommer fram till att man inte ska ändra reglerna för när överskottsinformation får användas, håller allianspartierna med om det här då? Eller kommer ni ändå försöka förändra de här reglerna? Om så är fallet, varför inte gå med på vår reservation? Jag menar att nuvarande system är otillräckligt och bör följaktligen ändras. Regler för överskottsinformation vid hemlig rumsavlyssning bör bli detsamma som för hemlig teleavlyssning, hemlig teleövervakning eller hemlig kameraövervakning. Det endast krävs att det föreskrivs fängelse i ett år eller mer för att överskottsinformation får användas. Med ett sådant system så skulle man kunna komma åt de grova brott som i vissa fall kan bli fallet, som i vissa fall kan innebära att man inte utreder brotten. Och jag menar att det är djupt omoraliskt när man sitter på information som kan leda till fällande dom att man inte använder det när det handlar om våldtäkt mot barn, när det handlar om människohandel, när det handlar om rån. Jag hoppas att regeringen också inser detta. Tack. Tack, och på anförandet har Kent Ekeroth begärt replik. Varsågod. Tack, herr talman. Ja, ganska kort och rak fråga. Anser Anton Abele att det är rimligt med nuvarande gång där någon som har begått ett våldtäkt mot ett barn, människohandel eller rån, inte att åklagaren alltså inte kan följa upp på det här om man har bevis för att så är fallet? Är det en rimlig hållning att ha i dagens Sverige? Tycker Anton Abele det? Tack, replik Anton Abele. Varsågod. Jag tycker det är en oerhört relevant fråga, och jag tycker så här att det skulle jag också en människa. Jag förstår precis hur kan du tänker i den här motionen. Och det är klart, det är, som sagt, som jag sa, det är en väldigt lockande tanke att kunna använda all information. Men jag tycker också så här att det måste bygga på proportionalitet. Alltså, jag tycker inte det är rimligt att man till exempel skulle, om man fick reda på att Kent Ekeroth laddar ner en film, att man då skulle kunna använda det senare som att man har begått ett brott. Jag tror så här att det är en otroligt lockande tanke. Jag kan också säga så här, inför den här debatten så får jag besökt just polisen just på det här området och tala med dem om vad de tycker om just det här. Och deras åsikt är just den att de säger att de tror inte att det här skulle få så otroligt stor effekt. Alltså att det kan vara en bra möjlighet att ha att kunna använda överskottsinformation i allt större utsträckning. Men i det här fallet tycker jag det är glasklart. Alltså vi har enats om att 4 års straffvärd är ett rimligt mått på när man får använda det här tvångsmedlet. Och då tycker jag att det också måste vara rimligt att göra den avvägningen att allt som är över 4 år, det kan vi använda, men det som är under tycker jag inte är okej. Tack, en tänkare ut. Replik, varsågod. Ja, för det första så är det ingen som har pratat än i alla fall om att ändra när hemlig rumsavlyssning får användas. Det är fortfarande 4 år. Men när överskottsinformationen får användas, det är det som diskuteras här. Vilket innebär att den här integritetskränkningen när man använder hemlig rumsavlyssning kommer att bestå. För att det är bara när man misstänker brott som är över 4 år. Men överskottsinformationen, det är en helt annan fråga. Och om jag tolkar dig rätt så pratar du återigen om gärningsmannens integritet. Det är väl det enda argumentet överhuvudtaget för att man inte ska sänka gränsen för när överskottsinformation får användas. Och då har vi återigen situationen där polisen har bevis för att någon till exempel har begått en våldtäkt mot ett barn. Det är bevisat. Men det kanske är en sådan våldtäkt mot barn som åklagaren tror inte att straffvärdet kommer hamna 4 år. Och det är inte så jättekonstigt med tanke på hur lågt domarna ofta faller i det här landet. Vilket innebär att polisen sitter där, okej, vi har våldtäkt mot barn. Kanske är det så att de inte hittar något annat på den här rumsavlyssningen som ändamålet var avsett för. Men de vet att den här personen har våldtagit ett barn. Då står Anton Abele här och pratar om integritet för gärningsmannen. När vi har bevis, när vi vet att han har våldtagit ett barn. Och ändå så står de och pratar om att det är gärningsmannens integritet och vad det kan leda till en andra led. Det är helt orimligt. Men vi hade flera tunga remissinstanser som var emot det. Vi hade Svea hovrätt, hovrätten i Västra Sverige, vi hade åklagarmyndigheten, Ekobrottsmyndigheten, vi hade kriminalvården som motsatte det. Och ändå så Anton Abele pratade om gärningsmannens integritet. Det finns inget rim och reson överhuvudtaget. Har offrets integritet någonsin dykt upp i Anton Abeles värld? Det verkar inte så. Jag ser inget försvar varför man inte ska sänka det så man kan använda den här överskottsinformationen för att kunna åtala sådana här grova brott. Tack. Anton Abele, varsågod. Tack. Jag sa det i min första replik. Jag är en helt vanlig människa. Jag förstår precis vad du menar med det här. Samtidigt tycker jag, och jag repeterar det ytterligare en gång, att jag tycker att det måste finnas en proportionalitet när man använder det här. Varför sänker vi inte till liksom böter i så fall? Då kan vi ta allting
Förstår du? Det är det jag menar. Någonstans måste vi dra gränsen. Och jag tycker att den gränsen vi har idag är rimlig. Och det är vi eniga i Sveriges riksdag om. Ni är de enda som inte är eniga om det. Tack. Tack. Då var detta replikskifte avslutat. Och vi övergår till talarlistan. Och det är Roger Haddad som har ordet för anförande. Varsågod. Tack. Och på anförande tar Kent Ekerot begärt replik. Varsågod. Tack, herr talman. Jo, det hänvisar till utredningen, man ska invänta utredningens slutsats, och jag kan ha viss förståelse för det. Men om det nu är så att man anser att den här rådande situationen är fel, vore det inte då bra att göra ett tillkännagivande till regeringen? Nu vet jag inte om Roger Haddad håller med mig om det här, men vore det inte då bra att göra ett tillkännagivande till regeringen om att man vill ändra det här? Så att utredningen, innan den är färdig, alltså innan 30 juni i år, kan implementera det här i utredningen och då ha det som underlag. Det menar jag vore en ganska bra gång att ha, för då är redan innan utredningen klar så har de tid att implementera det i sitt arbete. Och därför så tycker jag att argumentet för att invänta utredningen kanske inte är helt nödvändigt. Men jag undrar, jag skulle ha svar på frågan istället till Anton Abel och Roger Haddad också. Hur ser du på nuvarande system där någon som har begått ett våldtäkt med barn kan komma undan med det på grund av en lagparagraf som säger att man inte får utreda det? Är det enligt Roger Haddad moraliskt försvarbart att ha den gången idag? Tack. Roger Haddad, varsågod. Herr talman, utredningen har fått förlängt utredningstid i ett halvår. Och det är ju här till sommaren väntar vi ett underlag. Och det är första gången man gör en samlad utvärdering av samtliga tre lagar som vi har diskuterat. Och i den principiella frågan som du, Sverigedemokraterna, är ute efter, nämligen att luckra upp och göra det ännu mer tillgängligt, så motsätter vi oss det från Folkpartiets sida. Vi hade en tuff diskussion inför lagstiftningens tillkomst. Vi hade olika åsikter, både i alliansen och mellan alliansen och oppositionen. Och slutresultatet med de integritetsskyddsnämnd, kontroller och de här årliga rapporteringarna, så blev slutresultatet bra. Så att jag tycker att vi ska slå fast att det är allvarliga grova brott. Det ska vara minst 4 års fängelsestraff och man ska vara väldigt, väldigt försiktig kring vilka metoder innan man får använda så kallade hemliga tvångsmedel. Och det är det utredningen ska komma fram till också, att här är det motiverat, här har det inte lett till någonting. Varför ska vi ha en sådan lagstiftning då, eftersom det är integritetskränkande? Då är det kanske bättre att helt ta bort det. Eller i det andra fallet att här används det enbart av säkerhetspolisen. Idag är lagstiftningen mer generell. Ja, då kanske den enbart ska riktas till säkerhetspolisens mandat. Men att generellt öppna upp även för det som Sverigedemokraterna är ute efter, det är vi emot idag. Tack, Kent Ekerot. Varsågod. Tack. Om utredningen kommer fram till att de vill sänka gränsen för överskottsinformation, till exempel till 1 år, kommer Roger Haddad vara för det då? Kommer han ändra åsikt i det fallet? Eller är det helt beroende på utredningen? Det ska vara väldigt intressant. Nu tror inte utredningen kommer komma fram till det, så svar på den frågan kanske heller får. Men det ska vara väldigt, väldigt intressant i alla fall Haddad då skulle ta den här talarstolen och förespråka den hållningen om nu utredningen kommer fram till det. Och att vara försiktig med tvångsmedel, det är en sak. Gränsen för när hemlig rumsavlyssning får användas ändras som sagt inte. Vilket innebär att det kommer vara exakt samma begränsningar som idag. Det kommer användas i samma utsträckning eller åtminstone enligt samma regler. Så att när man får använda den här själva integritetskränkningen sker ju när väl tvångsmedlet införs. Om det är hemlig teleavlyssning eller om det är hemlig rumsavlyssning. Och de reglerna har ingen motionerat om att ändra i det här betänkandet. Men det vi motionerat om att ändra överskottsinformationen återigen när vi redan har information om brottet. Och då säger det att det ska vara för särskilt allvarliga brott och man måste vara försiktig. Jag tycker att våldtäkt mot barn är ett särskilt allvarligt brott även om straffvärdet kanske inte överstiger 4 år. Vi ser att det hamnar på 3 år. Det är fortfarande så att man har våldtagit ett barn. Ett rån som ger ett straff, kanske uppskattar straffvärdet på 3-3,5 år, är fortfarande ett rån. Och det är väldigt allvarligt. Eller för den delen människohandel som ofta utförs av organiserad brottslighet. Men detta är väldigt allvarliga brott. Det är så allvarliga brott så jag tycker inte att man kan bortförklara det genom integritet. Har man en bevisning så måste de åka dit på det. Det borde vara den naturliga gången. Att bortförklara det med att det inte är tillräckligt hårt straff eller någonting annat. Jag tycker det är väldigt märkligt. Tack.